Shalom shalom بيتسب إخزابير أملاخ كما يكنيكم Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. انقع ناب ورحي سلست حدش ورحي بسلاماتكم Med Guds nåd så har vi kommit in till månad 3. معالتي ساعات برأس ساعات معالتي برأس معالتي سومنا برأس سومن ورحي برأس ورحي عمتا برأس عمت زهب إخزابير Timme efter timme, dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad, år efter år. Det är Gud som ger oss de här tiderna. سلزي أب نفس وقف ساعتنا أب نفس وقف معالتنا أب نفس وقف سومناتنا أب نفس وقف أوارحنا أب نفس وقف عمتاتنا أكايد أنا أزينا الواحدكم كون فقد أملاخي Så i varje timme, i varje dag, vecka, månad och år att vi ska vara vakna, det är Guds vilja. سلزي كل جزي حدش ورحكم تسوكولو تسألينا زورحي كمي كوني لنا كاب أملاخ قالنا قبالينا Och det är därför när det kommer en ny månad så ber vi och söker Gud vilken väg den här månaden ska gå. Vi söker ord för den månaden. معالتا وقال نسدلكم إنا Och vi skickar till er dagliga ord. ورحا وقال نسددينا Och vi skickar månadsvis ord. عمتا وقال كان نسددينا Och vi skickar även årligs ord. مخنياتو هيوت بقال كم دقزاء سلنا عمل Och det är för att vi litar på att ett liv formas av ord. نعمتنا دون بلولو قاليت لينا Vi behöver ett ord som vi kan hålla oss fast året på. نوارحنا دون بلولو قاليت لينا Vi behöver ord som vi kan hålla oss fast på månaden i. نمعلتنا دون بلولو قاليت لينا Och vi behöver även ord som vi kan hålla fast i under dagstid. سلزي زورح زي ناي منتاي ورحينا عنا Så vad är det för månad den här månaden? منفس أملاخ سلزورحي انت ايدبل دولو Vad säger Guds ande för den här månaden? منفس أملاخ زورح زي نوحن تسأليني سبل دولو Och Guds ande säger till oss den här månaden, håll er vaken och be. سلزي زورح زي ناي منكحن ناي متسلاين ورحي Så den här månaden, det är en månad där man håller sig vaken och ber. ماتيوس إسرائيل جدشتن I Matteus evangeliet kapitel 26, تقصر بعن حدا vers 41. نافتنا غيتاتوس نوحن تسأليون منفس تداليلو سقاقنا دخميو Det står, vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig men köttet är svag. حلفا ما نم جيزي نمتصلاي أزينا كنرئيلو زلنا كنقحلو زلنا جيزي زحج زلنا جيزي Det är tiden där vi måste vara väldigt noga i vår bön och att vi ska vara vakna. Det är den här tiden vi befinner oss i. دناي تصلوت هيوتنا أقالبوا attention كنبولو زلنا جيزي حجي Det är nu vi behöver vara väldigt noga i vår bönstid. أب تصلوت كنعب زلنا حجي Det är den här tiden vi befinner oss. Det är en tid där vi behöver växa i bön. ناي تصلوت فولي مدو جيزي غلونا زلو حجي Och den här tiden är en viktig tid där vi behöver ha avskild tid i bön. سلازي أب زور حزي حلفا ما نم جيزي أب ناي تصلوت هيوتنا كنعب قبقناي Så den här månaden måste vi öka och växa i vårt bönliv. انت دا زور حزي ناي بحق نمتصلاي نقحنا Om vi verkligen vaknar till den här månaden i våra böneliv قتيلو زلو قعزونا أب ناي تصلوت هيوتنا نقحاتكم كونينا så kommer det göra att vår fortsättningstid kommer vi vara vakna i våra böneliv. ምክንያቱ ብጸሎት ብዙሕ ነገራት ኣብ ህይወትና ክነምጽእ ንኽእል ኢና Och det är för att genom bön så kan vi hämta många saker i våra liv. ብዘይ ምጽላይ ግን ኣብ ህይወት ክንድቀስ ንኽእል ኢና Men utan bön så blir vi att vi sover i våra liv. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ንቑሕን ጸልዩን መታን ኣብ ፈተና ከይተኣትዉ ኢልዎ Det är därför Guds ord säger vaka och be så att ni inte kommer i frestelse. ስለዚ ወርሒ 3 Så månad 3. ንምጽላይ ንነቕሐሉ ወርሒ እዩ Så det är en månad där vi håller oss vakna och ber. ንምጽላይ ንነቕሐሉ ወርሒ እዩ Det är en månad där vi håller oss vakna och ber. ኣብ ናይ ጸሎት ጊዜና ቬሪ ሲሪየስ ክንከውን ዘለና ዝወርሒ እዚ እዩ Där i den här månaden måste vi vara väldigt seriösa i vår bönetid. ንቑሕ ናይ ጸሎት ህይወት ክህልወና ኣለዎ Vi behöver ha ett böneliv som är vaket. ኣብ ህይወትና ብዙሕ ነገር ክንጥቀመታ Så kommer vi kunna använda många saker i våra liv. ስለዚ ፍሉይ ጊዜ ንጸሎት መድቡ Så avskilj tid endast för bön. ኣብቲ ናይ ጸሎት ጊዜኹም ንኹሉ ነገር ዕጽውዎ I er bönetid stäng av allt annat. ነቲ ደውፃኹሞ ናይ ጸሎት ፕላን ድማ ንዑ ከዓ ዲስፕሊን ይሃለኹም Och ha disciplin och jämför det i ordning det plan ni lägger ut för er bönetid. ሽዑ መንፈስ ኣምላኽ ኣብ ህይወትኩም ዝገብሮ ነገር ከገርመኩም እዩ Då kommer ni bli väldigt förundrade det Guds ande kommer göra i era liv. ብጸሎት ጽቡቕ ዝኾነ ሕብረት ምስ መንፈስ ቅዱስ ይሃለወና Så låt oss ha en bra gemenskap i den heliga ande genom bön. ነዚ ነገር እዚ ንቑሓት ንኹን Så låt oss vara vakna till det här.
ምንም ነገር ንናይ ጸሎት ህይወትና ከባላሹ አይንግደፍ Låt oss inte tillåta något förstöra våra böneliv. ኢየሱስ ንዘልዓለም ጎይታይ Jesus är för alltid Herren. ነው እንጸልይ Var vakna och be. አሜን